GIF-TV tillbaks med backen Jonny Liljeblad inför matchen mot Pite. Vad för tankar inför matchen? Det kommer bli en tuff match. Vi måste vara noggranna. Pite har spelat bra och det är ett toppmöte. Det är kul att spela. Okej. Hur har uppladdningen sett ut för laget under veckan? Ja, vi har tränat bra och det har varit bra fart i träningen, så jag hoppas det blir bra i matchen också. Okej, sen går rykten här på Lombi om en egen liten uppladdning. Något som har hänt igår? Ja, jag tänkte att jag hade lite rastlös och var tvungen att klippa lite med själv. Kanon, snyggt. Billigt. Ja, exakt. Tack Jonny. Tack.